Göran Hägglund, partiledare i Kristdemokraterna. Maria Färm. migrationspolitisk talesperson för Miljöpartiet. Välkomna hit bägge två. Tack så två. mycket. Vi hörde här, Stefan Löfven var väldigt kritisk. Det är du också. Varför då? Ja, först och främst för att de här förslagen de motverkar integrationsprocessen och de är undermåliga på flera olika sätt. Förslaget om tillfällig uppehållstillstånd det är dåligt eftersom det är otroligt viktigt när man kommer till ett nytt land från krig och förföljelse att man kan känna en trygghet, att man kan stanna där och att man kan etablera sig i samhället. Och om man får tillfälligt uppehållstillstånd så känner man inte den tryggheten och då är det svårare att lära sig språket, att skaffa sitt arbete, skaffa sin bostad och etablera sig i samhället. Vi ska återkomma till detaljerna i förslagen. Ni motverkar integrationsprocessen, Göran Haglund. Det är precis tvärtom. Vi säger att, att integrationsprocessen i Sverige fungerar inte tillräckligt bra. När människor kommer hit så tar det i regel väldigt många år innan man är i arbete, innan man kan försörja sig själv, innan man har en värdig bostadssituation och så vidare. Och det måste vi ändra på. Vi måste få det här att fungera bättre för de människor som kommer hit men också för det svenska samhället i stort. Och vi har ett ansvar för det. Jag har idag presenterat tre punkter, tre skarpa förslag konkreta förslag som vi menar förbättrar mottagningen i Sverige och gör att människor kommer i jobb snabbare. Göran Hägglund, senast i somras så skrev eh, Kristdemokratiska ungdomsförbundets ordförande en artikel på samma tema. Då fick hon jättemycket kritik av ditt parti och du tog avstånd från hennes artikel. Vad är det som har hänt på bara några det var, månader det som att väldigt, du ändrade Det var en väldigt stor skillnad i det eftersom eh, i den artikeln fanns det ett resonemang som handlar om volymer och tak och så vidare men det som bestämmer flyktingströmmar i världen, det är inte vi i Sverige eller genom politiska beslut utan det är när det händer förfärliga situationer, i Syrien till exempel. Det är inte vi som har bestämt det. det inträffar människor flyr för sitt liv och vi måste se till så att vi har ett värdigt mottagande. Det är det våra förslag handlar om. Ja, självklart så måste vi se till att vi har ett värdigt mottagande och att etableringen fungerar bättre än idag. Men tyvärr så leder de här förslagen inte till det. Utan det som till exempel förslaget om att sänka bidragen till de som kommer hit leder till, det är bara att man insinuerar att de inte är tillräckligt motiverade att skaffa arbete. Av alla de personer som har kommit på flykt som jag har träffat de senaste åren så kan jag säga att alla är väldigt intresserade av att skaffa sitt arbete, att komma in i samhället. Det de behöver är inte mer motivation och dessutom verkligen inte motivation i form av sänkta, eh, sänkta kostnader. Alltså att De blir fattigare. helt Det enkelt. Behövs... Utan de, de behöver en tydligare etablering i samhället. Alltså Bättre möjligheter att kunna få jobba, bättre svenska för invandrare. Konkreta förslag som faktiskt leder dem in i etablering. Det Vad behövs... vill du med lägre bidrag? Det behövs många olika saker. En sak handlar om att skapa tydligare vinster vid arbete. Precis på samma sätt som vi har infört ett jobbskattavdrag, som experterna räknar med kanske har gett då i storleksordningen 120 000 nya arbeten i Sverige så är det självklart så att det fungerar likadant för människor som kommer från andra länder. De är inte annorlunda på det viset. Vi måste se till så att vi kortar tiden från ankomst till det att man har ett arbete. Och det här förslaget syftar just till att underlätta. Och så finns det då ytterligare förslag. Men, på Men det vilket här sätt är det här fråga. Kan du förklara hur ska ett lägre bidrag leda till att fler får jobb? Lägre bidrag är egentligen till för att, att eh, kunna finansiera skattesänkningar som gör att man får ett större utbyte av arbetet. Och det här fungerar på varje annat område och det kommer att fungera här också. När man får ett större utbyte av arbete så kommer det att finnas mer arbete att erbjuda och det kommer att leda till att människor snabbare kommer in i samhället och kan försörja sig själva. Så de här förslagen kommer leda till att människor blir mer otrygga och de får i uppehållstillstånd. De vet inte om de får vara kvar. Och det här handlar om människor på flykt som verkligen inte behöver otrygghet. Och förslagen om att sänka bidragen det kommer bara leda till att människor blir fattigare, inte till att de blir mer motiverade. Alltså det som behövs är helt andra insatser. Och jag skulle också vilja säga att jag är väldigt orolig över den eh, vändning som den här debatten har tagit. För Om man, om man diskuterar människor som som problem och kostnader, på det här sättet, så riskerar det att gynna främlingsfientliga. Människor partier, blir problem jag, om det så jag att de inte kan att... komma i arbete. och Det är därför vi lägger sådana förslag. Du måste den här också debatten. Maria ha träffat de föräldrar, de vuxna som har gått år efter år utan att få arbete. Du måste ha träffat de barn som har haft föräldrar som aldrig någonsin har haft ett arbete. Ja, vi måste så... göra mer för att de personerna ska få en möjlighet att försörja sig själva och bidra i stort till samhället. Men i så fall så ska man inte lägga förslag som försvårar etableringen och som bara utmålar människor som problem. Jag tror att människor är Kapabla. Jag tror att människor faktiskt vill ha arbeten och då måste vi se till att de förutsättningarna finns. Och vi har också ett ansvar för hur andra länder i Europa agerar. Vi ska vara ett föredöme i Sverige. Vi ska se till så att integrationen fungerar. Vi ska stå upp för asylrätten. Vad vill då miljöpartiet göra ytterligare för att, att bryta den här utvecklingen ge... som vi har där inte tillräckligt många människor kommer i jobb? Och... Jag presenterat tre förslag. Vilka är era förslag? Ja, vi vill till exempel att alla kommuner ska ta ett ansvar för flyktingmottagandet så att man snabbt kommer ut i kommuner och faktiskt kan påbörja etableringsprocessen. Vi vill förbättra svenska för invandrare och även etableringsreformen med systemet för etableringslotsar som är svårt kritiserat. Det är tre konkreta förslag som faktiskt skulle bidra till en bättre etablering i samhället. Samtidigt vill vi vara väldigt tydliga med att vi står upp för asylrätten och vill att människor ska tvingas ska vi sina liv. Det andra ja. förslaget, som vi inte har pratat så mycket om nu, mm. Det här om tillfälliga uppehållstillstånd då, ja. istället för att eh, idag permanenta uppehållstillstånd. Alltså, vad är syftet med det förslaget? Vi ska komma ihåg att vi lever i en del av världen där nästan varje annat av våra grannländer har tillfälliga uppehållstillstånd. Det här gör att när vi i Sverige avviker så väljer många människor av det skälet att komma till vårt land. Hur många och vi får färre en väldigt... tänker du ska komma nu då? Ja, det tror jag inte vi kan avgöra i förväg. Men jag tycker att det är så här att det ska finnas ett skydd för människor som kommer till vårt land. Har man asylskäl så får man stanna. Man får ett treårigt tillstånd att finnas här och är det så att skyddsskälen efter tre år har fallit bort då, då, då får man åka tillbaka. Men är det, Men är det ett mål det så att... att få hit för... Att färre ska söka sig till Sverige? Ett mål är att Sverige ska bidra till att alla de människor som är på flykt ska få en trygg hamn att, att finnas i. Mm. Men om det är så att det inte längre är krig, inte längre finns förföljelse så, så tycker vi att det är rimligt att man åker tillbaka. Är syftet med förslaget färre ska komma hit? Syftet med förslaget är att få en bättre ordning så att vi kan ta emot alla de som vill komma till vårt land på ett värdigt sätt. Men om effekten blir att människor söker sig också till andra länder så är det bra, för fler länder i Europa måste ta ett större ansvar. Sverige tar idag ett stort ansvar, det är jag stolt över men fler länder måste göra sitt. Ja. Är det inte så att Sverige tar emot väldigt många fler än andra länder? Jo, definitivt så måste andra EU-länder ta ett större ansvar och just därför så måste vi vara ett land som faktiskt ser till och trycker på för att andra länder ska förbättra sitt mottagande för att andra länder ska stå upp för den gemensamma asyllagstiftning som finns inom EU. Och där ska vi försöka få med oss andra länder på att göra mer. Vi ska inte göra mindre själva. Vi ska inte delta i en kapplöpning mot botten med andra EU-länder och behandla människor sämre och sämre och ge människor sämre och sämre förutsättningar i samhället, utan tvärtom. Vi ska få med oss dem på en positiv utveckling där vi i större utsträckning värnar asylrätten och skapar ett bättre flyktingmottagande. Det är det som måste vara Sveriges roll och det är det som jag ser som Sveriges uppgift i det europeiska samarbetet. Jag vill fråga dig, Maria Färm, hittills har ju ni, Socialdemokraterna och Alliansen varit överens om flyktingpolitiken. Alltså, om det här skulle bli Alliansens politik, är ni fortfarande överens då? Den migrationspolitiska överenskommelse som vi tog initiativ till nästa, förra mandatperioden den handlade om att vi ville genomföra ett antal olika förslag som mm. syftar till att göra politiken mer humanöppen och öppen. Och just också för att vi har sett att när främlingsfientliga partier kommer in i de nationella parlamenten i andra europeiska länder så har etablerade partier börjat anpassa sig efter dem. Och det har lett till att hela debattklimatet har förpestats, att de främlingsfientliga har legitimerats. Och att främlingsfientligheten har stärkts. Så, Så om vi vill... alliansen går åt det här hållet, kan det här, då inte ha en det här överenskommelse med dem? är ett enskilt förslag och det är inte kopplat till den migrationspolitiska överenskommelsen. Jag tycker att det är viktigare att faktiskt kritisera förslagen i sak. För att jag ser stora problem med att det inte eh, främjar integrationsprocessen utan snarare eh, skapar till en, en försämrad debatt. Göran Hägglund, Sverigedemokraterna hyllar ju det här idag. Hur många väljare hoppas ni ska gå över till er från Sverigedemokraterna? Den frågan är helt irrelevant för mig. Som politiker så är mitt uppgift att hitta vägar som gör att vi får ett bättre land att leva i. Ett land dit människor kan komma och få ett värdigt mottagande där man kan komma i arbete. Det är det som är uppgiften. Vi vet att det finns många väljare som tycker att det är en futtig debatt i Sverige. Att det inte diskuteras tillräckligt mycket det som man upplever som problem. Och jag tycker att vi har ett ansvar som politiker att diskutera med väljarna om de här svåra och väldigt viktiga frågor. Absolut. Tack, Vi bara... två. Mm. Tack, tack. tack, Tack. I förra veckan utsågs han till Moderaternas ekonomisk-politiska talesperson. Ulf Kristersson är 50 år gammal och var fram till valet i höstas socialförsäkringsminister. I kväll debatterar han för första gången med finansminister Magdalena Andersson. Det här är huvudkandidaterna till finansministerposten efter valet den 22 mars nästa år.